God morgon! Hur är läget? Det är bra med mig också. Tack för att du frågar, Amanda. Gårdagen var inte jätteroligt. Vi stack till Kastrup 4 timmar innan. Tog en öl. Hallå, man hör henne. Hallå. Ja. Jag är taggad. Sen flög vi hela vägen till Bangkok. Welcome to Bangkok. Vad blev det? Många timmar senare och här kommer en väska. Nej, det är inte då. Kan man ha någon av dem? Jag kommer in. En av två. Min kropp har säkert inte... Men du kan få dela på mina kläder då. Du är med dig för alla. Spännande. Yay! Här vill du väl ha lite mat? Filmar du nu? Sjukt gott. Alltså 20 kronor för en sån här skål. Sjukt värt det. Dock, om man kommer hit, man måste ha kuponger som man köper där borta. Gör inte som igen som försöker betala med pengar. Betala med pengar. Då tittar de bara surt på en. Bangkok. Vi kom till Bangkok, men vårt hotell hade stängt. Så vi fick gå till ett hotell som de hade hänvisat oss till på en liten lapp som vi helt missade. Jag gick in i fel hotell. Hon började skratta åt mig, men det var kul. Lite arg, så taxin luras på 10 spänn. Ja, det är fan fult alltså. Ska aldrig ta den taxin igen. Han var faktiskt inte så rolig. Nej, han var tråkig. Okej. Här, här. Här. Need walk. Ja, då var vi framme vid hotellet. Ja, som ni ser så... Ja, inget hotell. Det är en skylt där det står att vi ska gå till ett annat hotell. Så vi ska gå... till Villa Cha Cha. Och förhoppningsvis på boende där istället. Ska jag ta karta? Ta du karta så. Hittade! Hej! Det var verkligen mitt i smeten. Det är inte så högligt, så det är lugnt. Vi bor ju inte på kaoset. Vi bor på den bredvid som är lite lugnare, men det är helt trevligt. Vi är på väg upp. Men vi fick ett mycket bättre hotell. Så här ser det ut. Detta var dag 2. Och nu ska vi på rooftop bar. Dricka lite buckets. Somebody come.